vad är det? Ja, spellblock använder många till Sirius. Offring, ja, eller? Du har en rätt okej chans att du inte blir one-shotad av vissa saker. Så att om man kör, vi säger, tok mycket spelldodge, tok mycket spellblock, då är det nice. För jag antar att blir svårt att få in spelldodge på block. Ja. Spelldodge är väldigt svårt att få, men ja, du kan ju trycka in lite såhär 10% kanske. Mm. Någon game. Nu måste du köra också. Aldrig! Vad är det för? Jag valde den där jävla amuletten jag har sänd till affären. Inte anointen. Anointen. Den där amuletten med spell damage, cast speed och allt möjligt. Oh. Jag bara, ja. Du! Du, vem menar du? Va? Jag sa du. Min andra den här ligan. Åh. Oh.